Klart. Ett. Två. Kör. Då blir det väg i kvällens första lopp. Snabb utifrån nummer 6 Wide Game. Till ledningen följd av 5 Hercules Boko. Framåt via tredje spår från bakspår nummer 12 Floals Closso. Men det är nummer 6 Wide Game som leder mitt i den första svängen i rygg på ledaren 5 Hercules Boko. Tredje invändigt 1 Marta Isy. Först i andra spår 2 Sugar Craft. I andra utvändigt nummer 12 Floals Closso. Längre ner har vi fram som 3 andra spår 9 Racing Rib. Fjärde invändigt har 8 Chitam Lucky. 500 meter för ledande nummer 6 Wide Game. Passerades på kilometertiden 19,4. 1500 meter kvar till mål med nummer 6 Wide Game i ledningen. Har nummer 2 Sugar Craft på utsidan i rygg på ledaren 5 Hercules Boko. Andra utvändigt för nummer 12 Floals Closso där bakom som tredje i andra spår nu till attack i tredje spår 9 Racing Rib. Här kommer nummer 9 Racing Rib via tredje spår samtidigt som ledaren 6 Wide Game närmar sig 1000 meters passeringen. Fortsatt framåt i tredje spår 9 Racing Rib. Varvet på kilometertiden 18,4. Då landar 9 Racing Rib först i andra spår inför slutrundan. Ger då andra utvändigt till nummer 2 Sugar Craft. Tredje utvändigt 12 Floals Closso. Som 4 andra spår nu 8 Chitam Lucky. Längre ner har vi 4 Vinci Knight Am i andra spår. De går ut på den sista bortre med nummer 6 Wide Game i ledningen 9 Racing Rib på utsidan. Ryggledaren 5 Hercules Boko. Tredje invändigt 1 Marta Isy. 1500 meter på ledande 6 Wide Game efter kilometertiden 17,4. Då attackerar nummer 12 Floals Closso först i tredje spår. Samtidigt som de där framme inne i slutsvängen har drygt 400 meter kvar. Det är halva längdens ledning för Johan Untersteiner och nummer 6 Wide Game. Har 9 Racing Rib på utsidan. Fortsatt i tredje spår nummer 12 Floals Closso. Då provar nummer 8 Chitam Lucky i fjärde spår. Nummer 6 Wide Game leder när klockan ringer i vida spår 8 Chitam Lucky. Nummer 6 Wide Game i ledningen med drygt 100 meter kvar. Luckan har kommit för 5 Hercules Boko som är klar tvåa. Men mot segern i dagens första lopp Johan Untersteiner 6 Wide Game. Resultat i lopp 1, treåringslopp här segrade nummer 6 Wide Game Johan Untersteiner, 2 blev 5 Hercules Boko, Magnus S. Karlsson och 3 nummer 8 Chitam Lucky Peter Untersteiner, ordningsföljd 6, 5, 8.
Segrande Wide Gamer upp för de Enhammar Stutri AB Ekerö, ägd av Invex AB tillsammans med Borisell Konsult AB. Det är Johan Untersteiner Halmstad som tränar och kör. Välsa kretsen kring Wide Game, hjärtligt välkomna till kvällens första prisutdelning ner till vinnarcirkeln. Varsågoda. Johan Untersteiner vinner med Wide Game. Känner du dem där uppe? Nej, men det var trevligt att de tyckte det var kul att jag vann. Hur trevlig är hästen? Jättetrevlig häst. Jag hade faktiskt ganska stora förhoppningar på honom redan när han debuterade. Då flöt inte riktigt för honom. Vi gjort lite justeringar till dess. Så jag hade jätteförhoppningar. Jag åkte ut idag och 10 gånger pengar. Jag tyckte det var som skälla godis från småbarn. Om man hade varit spelare. Tänker du ofta på det? Nej, men spelarna brukar ofta ha klart för sig. Men denna gången kändes det som att... Han stod ju 20 gånger i debuten. Ja, men då mötte han väldigt bra hästar. Han var uppe... Det var inte bara 3 gånger då, tror jag. Utan han mötte väldigt bra hästar på intermästarhelgen då. Så att jag kan förstå det kanske den gången. Men idag tyckte jag att det såg väldigt bra ut på pappret. Så att jag hade stora förhoppningar. Han har från sidan ett väldigt... fint rörelsemönster när han springer på en travbana. Ja, han rör sig väldigt lätt och fint och liksom väldigt trevlig hela tiden. Han gör hela tiden vad kusken säger till honom. Och säger jag att det ska gå långsamt så går långsamt. Säger jag att det ska springa fort så gör han det. Liksom. Så att, en trevlig individ och jag hoppas att ägarna ska få kul med honom framöver. Boris L-konsult, det är Ullareds Boris. Det är Ullareds Boris. Och... Är du där ofta? Nej, jag har varit där en gång i mitt liv. En gång? Ja. Vad köpte du då? Ja, tvättmedel och sånt. Svensson-grejer. Hur ofta är Boris i stallet? Men han brukar vara, idag är han tyvärr inte här, men han brukar oftast vara när hästarna startar så brukar han försöka vara på plats om man kan. Du, höga tankar om den här 3-åringen, är det nästa år du kanske spänner bågen lite mer om han fortsätter så här? Ja, han har kommit igång lite för sent för optimalt såklart. Det har varit lite hackigt på vägen innan det släppt till riktigt. Så att, men det finns kapacitet i hästen tycker jag, så att han har verkligen framtiden framför sig. Grattis. Tack så mycket. Johan Untersteiner med Wide Game. Information om den hästen som ridvärms i bakvarv på lilla banan på bortre långsidan just nu, det är nummer 8 Cervix Am i lopp 6. Nummer 8 Cervix Am i lopp 6 alltså som ridvärms utan nummer Voilock i bakvarv på lilla banan. Och här segreflerar kvällens första vinnare nummer 6 Wide Game ägd av Invex AB och Borisell Konsult AB. Tränad och körd av Johan Untersteiner.